och jag har sett att det är några som inte gillar min film där jag kör av min terrortraktor. En 940 motor och en 240 topp. Det är ju onödigt att kolla på någonting som man tycker är kul. Man kan ju göra något annat exempel. Gräv en grop, fäll ett träd, bränn smörgås kan man också göra. Eller kalka en vägg. Don't this be a festis.